Mandelmans gård har blivit en tittarsuccé för TV4. och På nätet vill hyllningarna inte ta slut. Nu berättar huvudpersonerna i programmet om hur de träffades. Det var på midsommarafton för omkring 20 år sedan som Gustav och Marie Mandelman gifte sig. Paret träffades för första gången på en konsthögskola i Bohuslän där Gustav studerade och Marie jobbade i ett stenhuggeri. De båda spelade tillsammans i en orkester och resten är, som man brukar säga, historia. I sitt omåttligt populära program pratar paret om sin kärlek till varandra. Gustav beskriver sin fru som vacker och klok och tycker att de kompletterar varandra. Samtidigt säger Maria att Gustav är fantastisk. Ja, man kan ju inte annat än älska kärleken mellan makarna Mandelmann.